Då är vi igång. IK Frej i gult och svart och Halmstad i blått som brukligt. Ja, som sagt, två ynka förluster för Halmstad att jämföra med bara två vinster för Frej. Det är ju raka motsatsen för de här lagen kan man säga. Frej som bara har tagit 4 poäng de senaste 5 matcherna. De enda 2 segrarna den här säsongen för hemmalaget kom mot Assyriska och Örgryte. 2-1 segrar. Frej som har haft väldiga bekymmer på bortaplan. Inte lyckats vinna ännu, men nu är de ju hemma och då är det ett annat lag. Och här kommer Rakpoveta i djupet. Inspel mot Rakpoveta och 1-0 Frej! Det blir en drömstart för hemmalaget som gör 1-0 efter 44 sekunder. Åke Rakpoveta. Ja, det finns en anledning till att man ska se upp för skytteligaledaren. Han presenterar sig direkt. Ja, vilken start de får i Frej. Vi tar och tittar på målet en gång till. Så här såg det ut när Rakpoveta slog till. Halmstad går ju på första stolpen och missar Rakpoveta som får chansen. Och han sätter ju den direkt.